Mycket varmt välkomna till Vetenskapens hus. Välkomna till dagens populärvetenskapliga lunchföreläsning. Jag heter Zoe Lundqvist och jag är ansvarig för universitetets populärvetenskapliga föreläsningar både här i huset och ute på universitetsområdet. Det är trevligt att se er här idag. Det är första föreläsningen för terminen. Vi har haft juluppehåll precis som så många andra. Ljuset kommer tillbaka och då kommer vi också. Huset måste jag säga några ord om, känner jag. Vetenskapens hus är ett samarbetsprojekt, en samarbetsplattform mellan Ingenjörsvetenskapsakademin, LKAB och Luleå tekniska universitet. För oss tre är det här en arena för att dela med oss av det vi gör och att föra en dialog med det omgivande samhället. I smått och stort. En mötesplats kan vi säga. Universitetet har ju vissa bestämda, i lag reglerade uppgifter. Vi ska utveckla, vi ska förmedla och vi ska förvalta kunskap. Vi gör det på många olika sätt. Vi delar med oss gärna av vår kunskap i olika sammanhang där det är så passar. Och Vetenskapens hus är en av de arenor som vi har valt att vara aktiva på. Det här underbara gamla huset som är byggt 1952 och fortfarande lika fantastiskt och en utmärkt exempel på en arkitektur från den tiden som vi nu fyller med någonting som är både i vår tid och i framtiden. Den här våren har vi två föreläsningsserier. Dels onsdagsföreläsningarna som kommer att behandla olika allmänvetenskapliga frågeställningar. Nästa onsdag kommer ni till exempel att kunna lyssna på en forskare i medicinsk vetenskap som pratar om stress, prestation och återhämtning. Och så rullar det på 10-11 veckor framöver. Torsdagarna kommer vi att ägna oss åt ett specifikt forskningsområde. Då kommer våra forskare att prata om industriella processer och hur man kan förbättra dem och hur de behöver utvecklas också för att värna miljön och värna klimatet och bidra till ett samhälle som också utvecklas. Idag ska ni få prata, eller ska vi få lyssna på, lyssna på en föreläsning om laviner och offpinståkning. Stefan Mårtensson tror jag säkert att många av er känner till. Du är ingenjör någonstans i grund och botten. Även jag. Även du. Men du forskar idag inom beteendevetenskap och riskbeteende framför allt. Laviner, offpiståkning, rimfrost lär vara en central del i det här, va? Ja. Ja. Då överlämnar jag er till Stefan. Tack så mycket. Fast just rimfrost ska vi inte prata så mycket om idag då, utan vi ska hålla oss till det jag jobbar med till vardags då. Jag är snart färdig doktor i lavinkunskap. Och vad är lavinkunskap då? Ja, för 25 år sedan så var det en ingenjörsvetenskap. Man höll på med hållfasthetsberäkningar på snö och gjorde olika bedömningar av lavinfara på rent tekniska sätt. Sen har branschen och forskningen sakteliga upptäckt att det här handlar ju till största del om människor. Så åker jag på en lavinkonferens idag, så ska jag säga att det är väl 75% beteendevetenskap och 25% ingenjörsvetenskap. Hade jag gjort det för 25 år sedan så hade det varit 100% ingenjörsvetenskap. Och det vi ska prata om idag, det är nog framförallt det som rör det mänskliga beteendet, och det är det jag forskar in kring också, riskbeteende. Jag ska bespara er alla såna här vetenskapliga abrovinker. Jag ska försöka visualisera det jag
håller på med lite filmer och lite bilder. Roligt att se att det är så många här. Jag ser det är en del off-pist-åkare. Jag ser att det är till största delen män. Och jag kan gissa att medelåldern är då någonstans mellan 30-35 år. Och det är den typiska lavinoffret i Sverige. Det är män som har fått lite hull på magen, tjänar bra och åker off-pist och är runt 35 år. Där har ni det. Och alla ni som känner er träffade nu, ni kan ju känna er träffade. Det är, ni kvinnor, ni är däremot, ni är redan här och ni reducerar risken enormt mycket vad gäller off-pist-åkning. Jag ska säga att det här är ju inte bara skidor längre. Tittar man på skoterförsäljning i Sverige idag så är väl någonstans runt 80% av alla skotrar som säljs är det man kallar för friåkningsskotrar eller off-pist-skotrar. Så det är ungefär lika mycket off-pist-åkning i skoteråkning som det är på skidor eller snowboard. Vad är det som är farligt med lavinen nu då? Annars så skulle vi inte stå här. Och det andra är förstås, hur kan vi hantera de här farorna? Och det är de här två delarna jag tänkte prata om. Vi börjar med farorna. Och det här är den grundläggande konflikten som ställer till det för oss. Off-pist-åkning, det är som bäst någonstans vid 30-40 grader och mycket snö. Det behöver vara lite brantare för att annars så fastnar man så att säga. Det är så mycket, ofta så mycket snö då, så att det är svårt att ta sig fram annars då. Problemet är att laviner är också vanligast i just 30-40 grader och mycket snö. Så det finns alltså en grundläggande konflikt mellan off-pist-åkning och laviner. Och det gäller både på skidor och på skoter. Här ska ni få se en film av en kille som har lagt upp en liten lavinolycka på YouTube. Den är inte... Och sen är du nere kan du väl bara... Absolut inget extremt det här. Det är två killar, kompisar, som är i Alpen och åker skidor. Ja, eller, alltså, rakt upp De har ganska mycket sunt förnuft. De åker en och så vidare här ni ser. Och ni ser, det här är ju högst beskedliga svängar. Så det här är ju inte något extremt. Utan det är små sluttningar, relativt liten lutning. Och helt två vanliga skidåkare. Och den här killen nu som ges ut här, det är han som sen kommer att dras med en lavin då. Och... Det där lät ju tillbaka. Det som är lite speciellt här är att ni ser att han åker i princip de samma spår som den här första killen åkte. Utom just här då så svänger han någon meter till höger om hans kompis här. Det är några metrar bara. Kanske en, två, tre meter. Och det räcker då för att han ska utlösa en lavin och dras ner. Han tror han har klarat sig. Det brukar vara så. Den första lilla släppet brukar man vara ovanför ytan. Och sen så brukar den stora massan komma efteråt. Och han blir nu begravd här. Och... Han blir liggande så här i kanske precis 15 minuter innan hans kompisar skottar upp honom. På YouTube så hittar ni hela det här då när han ligger och andas och så vidare. Men jag tog bort den delen. Och här hittar nu hans kompisar honom och skottar fram honom. Precis i grevens stund så att säga. Det betyder att det här är inte något som drabbar någon annan, utan det här drabbar ju oss alla. Det är absolut, man behöver absolut inte vara en extremåkare på något sätt, utan är det bara lite brantare än normalt och det finns snö så kan man råka ut för det här. Och så ser statistiken ut också. Jag sa där att det är män i mitten av karriären, oftast småbarnsföräldrar, 30-35 år. Har nog ingen extrem livsföring i övrigt, men råkar helt enkelt vara på fel ställe då. Här är andra problemet med laviner. Det är att de är svåra att förutse. Det är nästan omöjligt att förutse laviner, ska jag säga. Här är en film då från ett gäng i Italien. De åker också högst beskedligt i off-pist-gäng här. Det är inget extremt med de här.
Han har precis börjat åka off pist om man ska se på tekniken där. Så ser ni att det är 5 stycken där nere. Och sen den här sista killen. Sista killen är den som utlöser alltihop och alla 6 blir begravda där. Och han som filmar, han är ju kvar då. Och så ser ni faktiskt att han utlöser egentligen hela dalgången bortöver här också. Och det här är alltså den 6:e åkaren på samma sluttning. Och 1, 2, 3, 4, 5 där nere. Och sen ser ni han är den 6:e då. Och så blir det 6 stycken begravda den här lavinen. Och hela fjälldalen går i en enda skred. Hur kan det där komma sig då? Jo, så här fungerar snö. Det kan vara den 6:e åkaren som utlöser en lavin. Det kan vara den 21:a åkaren som utlöser en lavin. Det där är väl i princip omöjligt att sia om huruvida jag eller någon annan kommer utlösa lavinen. En annan film, ett gäng skoteråkare här. Och den här killen, han har lite större maskin än de andra då. Ni ser det är väldigt många skotrar som har kört upp och ner på den där sluttningen. Och han tar sig några meter till här då och kommer då som ni förstår att utlösa hela den här sluttningen. Då ska man tänka att han är då kanske den 51:a skoteråkaren. Och det är ju jättesvårt att avgöra vem som ska vara den här personen då som utlöser den lavinen. Här har de säkert varit ett gäng på 50 skoteråkare och kört upp och ner och över den här sluttningen. Och sen är det han då som utlöser den. En stor lavin i Kanada för några år sedan, då var det 60 stycken skoteråkare. 60 vart begravda, 2 dog. Man åker skoter oftast i stora grupper så här. Så det är nästan omöjligt att förutse laviner som ni ser. Det är högsta grad slumpmässigt om man kommer dras med eller inte dras med en lavin. Det största problemet med laviner är att de också är farliga. Det här är en kurva som vi har använt under ett antal år nu. Den har funnits i olika versioner sedan mitten på 90-talet. Ni ser på ena axeln så ser ni tid begravd i minuter. Och då menar man helt begravd, alltså då man har luftvägarna under snön. Och på den andra axeln, y-axeln där, så ser ni sannolikhet för överlevnad. Det vill säga hur stor sannolikhet är att jag överlever att vara begravd då, beroende på hur länge jag var begravd. Och den första kurvan, det är en kurva från Schweiz. Ni ser där att den har en ganska tydlig början här. De här första 15-18 minuterna så har man ganska hög överlevnad. Någonstans där mellan 80-90% av alla lavinskadade överlever om man gräver upp dem under den här tiden 15-18 minuter. Sen ser man att den har en ganska drastisk fas de kommande 20 minuterna där till någonstans mellan 15-35 minuter. Då dör ungefär 60% av alla lavinskadade. Vad beror det på då? Jo, men det beror på att man har blivit begravd i en lavin, man har snö i luftvägarna, man har ingen möjlighet att andas. Så det här är en syrebrist död om man ska kalla det så då. Och sen ser ni att den här kurvan planar ut sakteliga. Och det är de som överlever efter 35 minuter, det är de som har fria luftvägar. Och någon typ av sprickbildning eller kanske något mellanrum framför ansiktet så att man kan andas då. Och sen ju längre tiden går då så blir det ju lite mer komplicerat. Man får hypotermi och man andas in lite för mycket koldioxid och så vidare. Och jag tror, ni såg ju säkert den här på nyheterna om den lavinen i Italien. Att de lyckas ju hitta både hundar och folk i flera dagar efter lavinen. Och då har de förstås haft fria luftvägar och möjlighet att andas då. Så ser ni som är lite vakna här ser att det finns en kurva från Kanada där och då lägger vi på den och så ser vi att den är ju högsta grad mycket mer pessimistisk. Man ser där att under de här första 15-18 minuterna i den kanadensiska kurvan då lever bara 40%.
Och efter 35 minuter i kanadensiska förhållanden då, så lever ungefär 7%. Och då undrar ni säkert, vad beror det här på? Jo, det beror på att i Kanada så har man väldigt mycket träd i där man åker skidor och skoter. Man har en väldigt mycket högre trädgräns än i Sverige. Så nästan all skid- och skoteråkningar sker i någonstans av när det är träd. Och sen har man en liten annan typ av snö i Kanada. Den är lite blötare, vilket gör att den packar sig bättre kring luftvägar ifall man skulle bli begravd. Ungefär som cement ungefär. Den packar sig väldigt bra runt ansiktet och överkropp. Schweiz å andra sidan har kallare snö på högre höjd och de har oftast kalfjäll. Så att där har man inte samma problem då. Så att dras med en lavin handlar ju inte bara om att man kan få luftvägarna stoppade, utan det handlar också om att det är en ganska våldsam resa där man slår i träd, man kanske slår i stenar och man slår i sig själv och så vidare. Så det är väldigt mycket våld inblandat också. Hur ser det ut i Sverige? Ja, det är ungefär 50-50. När vi tittar på lavinolyckor i Sverige så de senaste två dödsfallen i Sverige, så det ena är en typisk schweizisk död. Han dog en syrebristdöd i Åre. Och före det så var det en typisk kanadensisk död. Han var en ganska liten lavin, men de drogs in bland träd. Och han dammade i träden så hårt att han förblödde då. En ren traumaskada då. Och ni åker säkert till Riksgränsen, åker skidor. Ja, där skulle jag väl säga att det är mer åt det schweiziska hållet. Och sen kanske ni åker till Kittelfjäll ibland. Och där kanske det är mer det kanadensiska hållet. Så det är lite beroende på var man är i Sverige. Men ni ska inte tro på sportaffärerna som säger att om jag blir uppgrävd inom 15 minuter så går allt bra. För så ser inte det ut. Det här är ju jättemycket statistik som ligger bakom. Det här är ju tusentals lavinskadade som man har grävt upp då. Räknar man på det här så är det här bättre odds. Det här är rysk roulette. Det är säkert någon av er som har det som helgnöje. Det är det klassiska rysk roulette, en six shooter. Man stoppar i en kula i kammaren och så snurrar man runt och så sätter man mot huvudet och trycker av. Och räknar man på det så ser ni att det är en chans på sex då att jag dör. En lavin så är sannolikheten ungefär en chans på fyra. Så det är alltså bättre odds att spela rysk roulette än att dras med en lavin. Och det här är då som jag har nämnt, det här är oftast en han. Och han är då ungefär 35 år gammal. Och är ingen extremåkare utan en ganska stadgad familjefar som har åkt till Alperna med sina kompisar eller till svenska fjällen. Okej, då vet vi att laviner är farliga. Då ska vi titta lite grann på oss då. Vi är också farliga. Vi är i högsta grad farliga. Bland annat så är det så att vi lever i en riskkultur. Framförallt i västerlandet så präntas vi in i att risk är rätt. Om inte man tar risker så kommer man ingen vart. Nästan i allting vi håller på med så präntas vi in i det. Det handlar om, ska man placera pengarna, sina pensionspengar på en riskfond eller en högriskfond, eller en medelriskfond eller en lågriskfond och så vidare. Och självklart är det, sensmoralen är att tar man inga risker så kommer man ingenstans. Det här är någonting som infiltrerar oss och vårt syn på risktagande. Det här är ju ett känt varumärke som har en hemsida. Jag bara tittade på den. For the serious skiers. Alltså ska man kalla sig skidåkare så ska man liksom åka väldigt brant och hårt. Drop in for a radical job. Det här är ju inte någon så här moderat lutning utan det här är ju ganska brant förstås. Så hela tiden exponerar sig för det. Och det här är ju min arbetsgivare då. Och här vill man ju plugga. Det är väl ingen tvekan på det liksom. Här är ju jättemycket snö och brant liksom. Så hela tiden så exponeras sig för den här risktagande kulturen. Man är inte feg
om man inte tar risker så är man feg, och tar man risker så är man rätt, så att säga. Sen är det här med vi själva då. Den här killen, han ska riva den här silon. Och det har han tänkt göra med sin slägga här då. Where is all these people that said they wanted to come see this crap, Carl? Boy, I don't know how many people said they want to come see this. Det enda säkerhetsåtgärd man har gjort är ju att man filmar här då av någon outgrundlig anledning. I know a couple people who have. John Marsh told me he did. Did he? He said, fuckers, just keep working like a tree. Oh, I heard something fall. You all right? Oh yeah. Oh, shit. Woo! Wow. Woo! My hammer. You all right? Yeah. Oh. Yeah. Wow. Ja, ni ser, de klarar sig bra, va? Och det är ju ingen slump att det här är två killar. Och av åldern att döma så kan man gissa att de är runt 30-35 också. Hur tänker man här nu då? Ja, men det är faktiskt en del av vår mänskliga natur. Så här är vi. Vi har två sidor i oss. En rationell sida och vi har en sån här sida som kanske inte alltid är jättegenomtänkt. YouTube är ju drömmen för oss beteendevetare. Där hittar man allt. Här är en rysk kille. Han och hans kompis har fått för sig att skapa fallskärm från en kraftledningsstolpe här. Helt i all ensamhet. Det jag tror det enda drivkraften här är just att de kan publicera det. Det är ju inte direkt någon publik och det finns ju inget större skäl att hoppa just från den här kraftledningsstolpen mitt i svinkalla vintern här. Så här finns det då det här behovet av på något sätt att göra de här tokiga sakerna och dessutom filma dem då. Och han är ju mer eller mindre tvingad att göra det här av omständigheterna. Han gör det ju inte frivilligt, det ser man ju på honom. Han är ju skakig och rädd och allt möjligt. Men omständigheterna gör att han kommer hoppa. Och så funkar ju inte fallskärmen såklart. Han bröt nästan alla ben som fanns, men han överlevde, den här killen. Men vad är det som får den här stackaren där att hamna i den här situationen? Ja, det är ju inte den här rationella sidan, utan det är den här irrationella sidan. Och att förstå att vi har den sidan och leva med den. Det här är ju en film som ni har sett säkert. Den är ju en klassisk film på YouTube. Återigen, en man runt 30-35 med kompis här nu, och då krånglar man ju till det ännu mer. Det här är ju en mycket intressant beteende. Es kann mir gleich geben, ich ziehe mich da gleich sofort raus. Ich filme das Wasser, warte. Eis hier überall, ja, egal, überall rein. In der Mitte am besten da. Ja. Ich will mal gucken, nicht lachen, das zu hart ist. Nicht drauf. Ja. Motherfucker, fuck the fucking world and my new band is called Sis Kill. Oh mein Arsch. Oh, guck mal, es geht gar nicht runter. Perfekt, oder?
Och då undrar jag, var är kvinnorna? Jag har väldigt svårt att se ett gäng tjejer faktiskt göra det här. Och vad det beror på, det är lite svårt att svara på det. Men om vi skulle byta, om vi skulle flytta, det här är ju i västerlandet, det är ju ett gäng tyskar. Men tittar man på det här, tittar man på vad forskningen säger, så är det faktiskt så att det är vita medelålders män i västlandet som beter sig på det här sättet. Tar man färgade män till exempel i Nordamerika, så har man inte alls samma riskbeteende, utan det här är något som är, ja, jag ser ju egentligen bara vita män här inne. Och ni är den typiska riskgruppen, för ni är som högst upp på någon typ av social pyramid, ni har bra med pengar, och kvinnorna är i någon typ av hierarki lägre ner och kan inte ta lika stora risker. Samma sak med invandrare eller färgade män, de tar inte samma typ av risker, så det går inte generellt säga att det är manligt kvinnligt, utan man ska, om man ska vara korrekt här, ska man säga att det är medelålders vita män i västlandet som beter sig på det här mycket märkliga sättet. En typ av riskkultur. Vi är alltså inte rationella. Vi bär med oss en risktagande kultur. Framförallt om vi är män i västerlandet, så kommer vi ha en extremt stor benägenhet att ta de här riskerna. De här filmerna kan man skratta åt, men det är precis samma människor här inne som sitter här. Bara det att just nu har ni kopplat på den här mera rationella sidan av er själva. Ni nickar och tänker, inte jag. Oj, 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 vilka dumskallar. Men så funkar det inte, utan ni har den sidan i er. Och tittar ni på er själv i spegeln, så kommer ni att förstå det, att ni har det. Det andra problemet är att vi är jättesociala. Förutom att vi har den här, så att säga, dubbelnaturen, så är vi också socialt programmerade. Egentligen största delen av vår hjärna handlar ju om att hantera andra sådana hjärnor. Alltså andra människor. Det här är ett här klassiskt dolda kameran från 50-talet. De som går in här och ställer sig med ryggen mot kameran nu, de är alltså, ingår i teamet. Och så är det en stackars människa där som de ska skämta med. Han är nu pressad här. Alla andra står med ryggen mot ingången. Tries to maintain his individuality. But little by little. He looks at his watch, but he's really making an excuse for turning just a little bit more. To the wall. Now we try it once again. Here's the candid subject. Here comes the candid camera staff, three of them at least. And this man has apparently been in groups before. Now, here's a fella with his hat on in the elevator. First he makes a full turn to the rear and Charlie closes the door. A moment later, we'll open the door, everybody's changed positions. Now we'll see if we can use... Now we'll see if we can use group pressure for some good. Now, in a moment, on Charlie's signal, everybody turns forward. Notice, they take off their hats. And now, do you think we could reverse the procedure? Watch. Ja, så återigen så kan man tänka, nej, men det skulle jag aldrig göra, för jag är en sån individ. Jag är så individualiserad, jag gör precis som jag själv vill. Men så är det tyvärr eller inte, det är väl inget vi kan säga tyvärr inte. Men så är inte vi, utan vi är extremt sociala och vi gör nästan vad som helst för att upprätthålla den här sociala tillhörigheten.
Och vi kommer till det sen, men det här, alla de här egenskaperna krånglar ju till något väldigt enormt när man pratar om riskbeteende sen då. Framförallt när man åker skidor, vilket man gör oftast i grupp eller skoter. Ett exempel på hur extremt sociala vi är, det är ett klassiskt psykologiskt experiment från 44 det här. Ta en minut ungefär. Och skulle man visa det här för en icke-människa, om nu en hund skulle kunna förstå det här, så skulle, jag tror allihopa här direkt levde in i den här situationen, eller hur va? Den stora fyrkanten var en elak människa. Den lilla den lilla triangeln och den runda bollen där, runda formen, de var kompisar. Och sen så bråkar den stora fyrkanten med den lilla, stora triangeln bråkar med den lilla triangeln. Och sen så flydde den här lilla bollen in i det här huset. Men det här var ju bara symboler och ändå så söks ni in i det här händelseförloppet allihopa, tror jag. Ni, oj, hur ska det gå? Nej, men nu bråkar de. Ja, och han är rädd. Och sen projicerar ni omedelbart en massa mänskliga attribut på de här symbolerna som det bara handlade om. Och det här är ett väldigt snyggt psykologiskt försök som visar att vi är så hårdkopplade, så programmerade att hela tiden läsa sociala situationer. Så vi kan inte ens låta bli det när man snurrar runt en massa symboler på en skärm så här. Hur kommer det här att påverka oss när vi pratar om laviner då? Ja, om ni ska få se en liten kort introduktion till det. Yeah, the term human factors in avalanche accidents has been used for quite a while. So what are the human factors, the psychological factors that make us make the decisions that we do? There's a lot to be said for intuition, and I especially think that comes into play when you get a negative feeling. And I go out and I'm feeling something like, yeah, I don't know, something just feels a little weird. That's the type of stuff I listen to more than anything. Six heuristic traps, an easy way to remember them, how I remember them, is with the acronym FACETS. So F stands for familiarity. How many times have I skied this slope? I've skied it a dozen times, and I've never seen an avalanche once. A stands for acceptance. That is, I don't want to be the guy that turns away from the slope this day and spoils it for the rest of the crowd. C stands for commitment. That's the idea, well, we've skinned all this way, we're not going to turn back now. E is the expert halo. That's the idea that, hey, that guy up ahead breaking trail is a local. He's had an avalanche course. And I would look at him and I would say, well, if something was dangerous, he wouldn't go there. T is tracks. So the rush to get first tracks. Or anytime there's a scarcity situation, like, hey, if we don't get after this, we're going to miss out. And the final S stands for social proof. That's the idea that there's a lot of people skiing the slope and there's a lot of people out today. It looks like things are safe because safety in numbers, right? So therefore, this other slope that maybe nobody has skied yet must also be safe.
skiing is so fun and so beautiful and unique and special, and when it all comes together and you have the perfect snow and the light and your friends, there's just nothing else like it. And you just got to be careful of that, because it can take you, you know, it's got a dark side to it, and it's sad that there is that side to skiing, but we all have to be really conscious of it. Och man kan säga att lavinvärlden eller off-pist-åkningsvärlden här nu har gjort samma resa som man gjorde inom flyg. Redan på 50-talet så hade man rätt ut de flesta ingenjörsmässiga problemen med flygplan. Motorerna fungerade, vingarna satt kvar, liksom allting höll rent ingenjörsvetenskapligt. Men flygolyckorna minskade ju inte, utan tvärtom, så ju mer folk flög, ju passagerartrafiken ökade, desto mera olyckor blev det. Och ganska snart så räknar man ut att det handlar ju förstås inte om teknik, utan det handlar ju om människor. Och idag så kan man nog säga att samma sak har skett inom mitt område då, att man är väl till nästan 90% säker på att alla olyckor har en sån här mänsklig dimension. Det är väldigt få olyckor som inte har det. 95% av alla lavinskadade eller de som dör i lavinen har själv utlöst lavinen. Det finns förstås ett antal få oskyldiga, till exempel det här hotellet i Italien, att man råkar vara på fel ställe och ha en väldigt, väldigt otur. Men det är väldigt, väldigt osannolikt. Det inträffar väldigt sällan. De här sakerna här nu som min kollega där pratade om. Gammal vana. Det är en sån programmering som vi har inbyggd i oss. Har vi gjort någonting förut så tror vi per definition att det är säkert. Och det kan vara framförallt när det handlar om skidåkning och skoteråkning, så kan det vara att jag åkte ju den här sluttningen i Riksgränsen i fjol. Alla går upp på Nordalsfjäll i Riksgränsen och så åker man den. Och så grundar man sin säkerhetsbedömning på att det här gjorde jag i fjol. Det man glömmer bort då är liksom att all snö som var där i fjol, den har ju smält bort, och sen har det liksom varit blommor och gräs där, och sen är vi tillbaka ett år senare. Grupptryck har vi varit inne på. Vi gör ju nästan allt för att tillhöra en grupp, eftersom gruppen betyder överlevnad. En ensam människa är en död människa. Så ser vår programmering ut. Jag är utsatt för grupptryck nu när jag står här. Jag försöker då göra ett gott intryck på er, försöka liksom visa hur mycket jag kan och så vidare. Och ni i era små grupper, ni är hela tiden involverade i det här lilla sociala interaktionen. Målfokus, det är ju oftast vanligt på semestrar. Man har kanske bestämt att just den här veckan ska jag åka till Alperna. Och just den här veckan ska vi åka de här sluttningarna, och just den här veckan så ska vi vara på de här platserna. Det är väldigt svårt att vika från den här målfokuset eller den här dedikationen som man har. Auktoritetstro, den är ju ni alla lurade i nu. Det är en del av er nu tror jag att jag har förstått det här. Jag visar lite powerpoints och lite fräna YouTube-klipp. Och sen plötsligt så har ni fått någon så här bild av mig att jag vet nog hur det här fungerar. Och skulle ni träffa mig i Riksgränsen så skulle ni säkert säga, ja men där åker ju Stefan, han vet säkert. Men det vet han inte, förstår ni. Han har ingen aning faktiskt. Och tror ni på det så har ni fallit för just det här auktoritetstron då. Konkurrens är ju en egenskap som vi har svårt att hantera som människor. Och det här uppträder ju nästan överallt. Hade det varit nu det här rummet lite mer folk här inne, och det kanske kommer in 5 stycken inom dörren och så ser man att det är bara en enda stol kvar. Då har våra hjärnor direkt räknat ut att resurserna är mindre än behoven. Och direkt så blir vi lite mer otrevliga med varandra. Vi tar ett steg lite snabbare. Vi kanske stöter till någon som vi inte skulle stöta till. Bara för att vi har uppfattat att nu är det en konkurrenssituation.
Och det här inträffar jätteofta när det gäller off-pist-åkning. Det är inte jättemycket sluttningar som kan åka, antingen skoter eller skidor. Och då blir det liksom en hets att vara först att åka det. Och då åsidosätter vi nästan alla de här sakerna vi har pratat om tidigare. Någon annan har gjort det förut. Det är en sån här social bekräftelse som vi intecknar som att någonting är bra eller någonting är säkert om någon annan har gjort det. Och när det handlar om skidåkning och skoteråkning så syns ju vad någon annan har gjort eftersom man lämnar spår efter sig i snön då. Så kommer man till en sluttning om man ser att det är spår där förut så kommer vi omedvetet, observera nu, det här kan vi inte kontrollera utan det här är omedvetet, en del av vår programmering, kommer vi omedvetet att uppfatta det som säkert därför att vi ser spår. Och det är ju helt orimligt förstås. Är det någon skillnad på säkerheten om snön är ospårad eller om den är spårad? Nej, det är det ju inte. Ni såg de här första filmerna i början där. Jag kan ju vara den sjätte åkaren som utlöser lavinen. Eller jag kan vara den 21:a skoteråkaren som utlöser lavinen. Så det där är ju jättefel som vi tänker då. Ja, ska vi summera första halvan. Första 40 minuterna. Vi vill ju åka off-pist. Det är en del i vår mänskliga natur att vi vill göra tokiga saker. Vi vet att laviner är farliga. Vi har tittat på de här överlevnadskurvorna och vi har förstått det. Vi vet att vi själva är farliga. Dels så är vi en del av ett risksamhälle då det är rätt att ta risker. Dels så är vi en dubbel natur av oss själva. Vi har en irrationell sida och en rationell sida. Och dels så är vi extremt sociala. Vi gör nästan vad som helst när vi hamnar i grupper. Det är en väldigt stor skillnad på risktagande om ni är i grupp eller ensamma. Det kan ni prova någon gång när ni åker skoter och skidor. Så låt kompisarna åka iväg och sen står ni själv då på den här sluttningen och funderar. Är det här bra eller inte bra? Er upplevelse av den faran kommer att ha förändrats påtagligt jämfört när ni var där i en grupp. För så funkar vi människor. Det är inget vi kan göra åt. Vi kan förstå det men vi kan inte göra något åt det. Ja, hur gör vi då? Hur kan vi hantera farorna? Ja, man kan faktiskt titta lite mer i det här. Att vi har ett val hur vi åker. Vi har ett val var vi åker. Och vi har ett val när vi åker. Eftersom jag jobbar på en teknisk universitet så kan man ju åskådliggöra det här med hjälp av de här olika dimensionerna. Om man kan tänka sig att man har ett reglage så kan man dra längs efter här. Jag kan flytta, jag kan byta terräng beroende på vad är det för faror. Jag kan byta tidpunkt beroende på vad det är för faror. Jag kan byta mitt sätt och vara i den här omgivningen. Då. Vi börjar med det enklaste var då, och det är lutning. Så här ser statistiken ut för mänskligt utlösta laviner. Ni ser, det är nästan inga laviner där vid 25 grader. Och sen så händer det, ökar sannolikheten lite grann vid 30 och sen så är det nästan exponentiellt så ökar den vid 35 för att vara som mest vid 37 grader. Och sen efter 37 grader så minskar det vart efter. Till slut blir det för brant för att det skulle kunna bli någon laviner. Och en svart pist, om vi lägger in den där, så är den ungefär vid 27 grader. Så om ni försöker komma ihåg hur brant en svart pist är så kan ni veta att där någonstans börjar det bli lavinfarligt. Och som jag sa i början så det är svårt att åka off-pist om det inte är brantare än 30 grader eftersom det blir för mycket snö då. Så lutning är ju det första valet vi har. Och hur gör man det då? Jo, men man kan ladda ner en app i sin mobiltelefon. De finns gratis och är det riktigt snygga appar så kanske de kostar 7 kronor. Perfekta och mäta lutningen. Det är det minsta man kan göra när man åker skidor eller skoter i alla fall och kolla hur brant är den här sluttningen jag tänker åka på nu. Går man in i någon så här friluftsbutik så kan ni hitta den där gula där uppe. Den sätter man på staven så man alltid är med den. Och den här nedre kan ni hitta på skogsbutiker och sådär. Liksom det är använt för att mäta trähöjd. Perfekt att använda för att mäta lutning. Och det är en sån här grej som man kan
reducera oerhört mycket risker med genom att aldrig åka brantare än 30. Och ska man vara riktig risktagare så kan man säga att jag åker aldrig brantare än 33 eller 34 grader. Det andra är ju lavinterrängen. Det finns ju områden där det är känt att det går laviner och där man kan bara genom att rekognosera och inventera så kan man hitta det. Här är ett bra exempel från Borgafjäll. Fantastiskt skidområde, skoterområde. Där man ser områden där ni ser det rött och där ser ni områden där det är gult. Och de här röda områdena är påtagligt mycket mer lavinfarliga än de gula områdena. De här finns på Naturvårdsverkets eller Fjällsäkerhetsrådets hemsida, så kan man ladda ner såna här även för Riksgränsen, man kan ladda ner för Åre, Borgafjäll och så vidare. Nästan hela svenska fjällkedjan är karterad ut av lavinexperter då, som har åkt runt och tittat på alla sluttningar. Kittelfjäll är ett känt område för många. Många är ju där och åker skidor även från Luleå. Så här ser ni ser skidområdet, ni ser backarna och sen ser ni de här sluttningarna ovanför. Där har ni rött, är ju ett påtagligt lavinfarligt terräng, och grönt eller gult är mindre lavinfarligt terräng. Det som är anmärkningsvärt med Kittelfjäll är ju att de har sina liftar, i alla fall den vänstra liften ligger precis under den röda terrängen. Och mycket riktigt så går det ganska ofta laviner på liften och på transportlederna där. Och många vill ju liksom, när man är i Kittelfjäll så kanske man vill gå upp och få lite mer off-pist-åkning. Då ser ni att vet man var man ska gå upp på det här fjället så kommer man ju kunna reducera riskerna ofantligt mycket. Så alltså val av terräng är fundamentalt om man vill undvika lavinolyckor. Och det mest fundamentala det är att förhålla sig till lutning. Om vi skulle titta på den andra axeln då, tidpunkten. Vi har tittat på terrängen nu, det är liksom en axel. Den andra är ju då tidpunkten. Det är alltså när jag väljer att åka. Den första vi pratar om är var jag väljer att åka. När jag väljer att åka. Ja, det är ju så att lavinfaran förändras över tid. Det vill säga att dagens lavinfara är inte samma sak som morgondagens lavinfara. Och nästa veckas lavinfara är inte samma sak som den här veckan. Så man kan ju alltså välja bättre och sämre punkter. Eller tidpunkter för att åka skidor och skoter. Och det här är ju så fiffigt att det här löser nu staten åt oss. Så Naturvårdsverket har en lavinavdelning, de sitter i Östersund. De funderar hela dagarna på hur farligt är det just nu. De har observatörer och personal i hela fjällkedjan. Det här är lavinprognosen för Abisko och Riksgränsen som den ser ut idag. Man ser att det är måttlig lavinfara. Och deras råd är det här. Man har sett att det är snöbyar och ökande vind på kalfjället. Det bildas flak av drevsnö. Det är det som man pratar om ett lavinproblem. Och vindflaken kan då orsaka laviner. Då. Och sen så blåser det lite kors och tvärs just nu då i Riksgränsen fjällen. Så det här kan finnas på många olika sluttningar, det här drevsnön. Då. Och idag så är rekommendationen att undvik helt de brantaste och farligaste platserna där konsekvenserna av en felbedömning kan bli stora. Då. Så den här tidpunkten den hanteras ju nu med beröm av en myndighet. Och så här ser det ut i resten av världen också. Vart ni än åker för att åka skoter och skidor så finns det någon typ av organisation eller myndighet som gör de här bedömningarna åt oss. Det är nästan omöjligt för en vanlig dödlig att göra den här bedömningen. Det kräver att man gör upprepade observationer under mycket lång tid och under en väldigt god systematik för att man överhuvudtaget ska kunna uttala sig om huruvida det är lavinfarligt eller inte. Så det enda man kan göra när det gäller tidpunkten är att hålla tummarna att en vecka jag åker till Alperna så är det låg lavinfara. Är det så att det är hög lavinfara när jag åkt den här veckan till Alperna, ja då blir det inte någon off-pist-åkning. Det är sådana här enkla regler man måste förhålla sig till. Det går inte att tänka bort att det är lavinfarligt, utan är det lavinfarligt så är det lavinfarligt. Så här ser skalan ut som man använder över hela världen. Den går från 1 till 5, där 1 är en liten fara och 5 är då en extrem fara. Och som ni såg nu så hade Naturvårdsverket bedömt att i Riksgränsen fjällen så är det en 2 måttlig fara då.
Och hur ska man tolka det då? Ja, men man kanske kan tänka då så här att om jag har tänkt ut ett visst fjäll där jag har bestämt att jag ska åka det här fjället. Det vill säga att jag kan inte ändra min rumsliga dimension. Jag kan inte välja var jag åker. Ja, enda sättet att kunna åka ett visst specifikt fjäll med säkerhet är att jag inväntar att det blir en bra tidpunkt. Att jag väntar till dess lavinförhållandena är bra och först då kan jag åka det här fjället då. Det andra alternativet är att jag åker till en semester till Riksgränsen. Jag är där en vecka. Ja, då måste jag anpassa min åkning efter lavinförhållandena. Har jag tur så är det låg lavinfara och då kan jag åka jättemycket skidåkning. Har jag otur så är det hög lavinfara. Ja, då blir det mycket att dricka choklad i stugan. Det går liksom inte att bryta mot de här två fundamentala dimensionerna. Tid och rum. Så här kan det se ut. Samma fjäll fast vid olika lavinfara. Här har ni lavinfara liten. Ni ser att det är en liten grön plätt där uppe. Och de här plättarna, de är ofta kända. Frågar man någon i bygden så säger de att där brukar det alltid gå laviner. På skidanläggningar så har de här oftast namn. Man kallar det för något. Oj, förlåt. Ökar vi lavinfaran, samma fjäll fast en annan tidpunkt, så ser ni att den här plätten från början har vuxit och sen har det kommit fram en till som brukar gå laviner på. Det här brukar också vara känt, man känner oftast till dem. Har också ett namn, sagt den där lite mindre. Samma fjäll vid en annan tidpunkt, lavinfaran är nu betydande. Då ser ni att det här första lilla området har vuxit så det är ganska stora laviner. Det har kommit till några till där längre ner vid trädgräns ser ni. De där är oftast inte kända och är det någon som känner till dem så kanske inte de finns tillgängliga. Och det är de där som är lite luriga då för oss. De här första kan man säkert gaffla sig in genom att prata med folk och vara allmänt vetgirig. Men det är de här som kommer bara då och då, de här områdena som dyker upp någon gång då och då. Och höjer man faran till 4 eller stor då, så den här första lavinen har ju vuxit till sig nu och den kan till och med gå ner på den här leden där nere och de här andra har också blivit större. Och det här extrema fallet då når det till och med hus och sånt och det var ju precis det som hände i Italien då. Det är ju, man hade extrem lavinfara och då kan till och med ett och annat hus åka med då. Och i Norge till exempel, vårt grannland, där finns en ganska bra lagstiftning som beskriver var man får bygga hus till exempel utifrån vilken lavinfara det är då. Det är ju inte jätteofta det är sån här extrem lavinfara, men är det en sån här lavinfara kanske vart 100 år så är det tillräckligt för att man inte ska få ett byggnadslov till exempel. Så samma fjäll, olika tidpunkter. Hur då? Det är alltså vi själva. Kan vi göra något då? Ja, ni har ju ett steg på vägen här i att ni har ju kommit hit. För ni har ju någon vetgirighet. Ni män alltså. Ni kvinnor, ni är redan godkända på den här lavinkursen av ert kön. Däremot ni vita medelålders män. Ni bör fundera på att gå en sån här kurs. Där ni kan fördjupa er dels i er själva. Dels i att de här riskhanteringsmetodikerna som vi har varit inne på nu då. Det finns jättebra kurser. Det här är också en statlig myndighet. En del statlig myndighet är fel att säga, men det är en organisation som ligger under Naturvårdsverket. Det kallas för Sveriges lavinutbildningar. De här första två kurserna, friåkning 1 och 2, de är ju riktade till skidåkare och till skoteråkare. De andra kurserna är mer riktade till de som jobbar då med laviner. Som ni nu har fått det till livs nu så är vi i högsta grad opålitliga som människor. Vi är också sociala så att vi liksom, om vi nu mot förmodan skulle vara rationell så kommer det att gå åt skogen så fort vi träffar någon annan människa. För då slår den här sociala sidan till i oss. Och hur har man löst det? Jo, inom flyg så har man löst det genom att man har slutat tänka själv. Kan man säga. Den här farbrorn till vänster här, han är kapten och han tjänar någonstans runt 90-95 000 i månaden. Lång utbildning, genomgått massa tester och så vidare för att de ska ta reda på att han är så rationell som man bara kan tänka sig man kan vara.
om ni förstår liksom vad de är ute efter på SAS. De är ju inte ute efter de här galningarna, utan man har som sållat bort ganska många. Ja, och till höger så sitter en styrman. Och vad gör de här nu då? Jättemycket tester, psykologiska tester och höga löner och bra utbildning. Vad gör de? Jo, men de läser checklister för varandra. Och hur skulle det kunna se ut då? Vad kan det stå där nu då? Stoppa in startnyckeln tändningslåset, vrida om tändningslåset, gasa lite lätt. Alla de här sakerna som ni gör när ni startar en bil, precis samma sak gör de här nu. Man har alltså helt tagit bort det här med den mänskliga aspekten här, utan man förlitar sig enbart på att följa checklister. Och de gånger olyckor inträffar inom flyg så är det ofta så att man har frångått rutiner och checklister. Man glömde kolla att det var bränsle i tanken. Man glömde kolla väderprognoserna. Det är ofta sådana faktorer som krånglar till det. Och även i vår värld så finns det en checklista som man använder nu. Det här är den checklistan som är mest utvecklad. Den kommer ursprungligen från Kanada. Den kommer att översättas till svenska förhållanden. Kommer säkert att ges ut under nästa år då, av Naturvårdsverket. Okej, jag är ute och åker. Jag ser min gamle vän, gode vän Janne här. Vi har åkt skidor tillsammans. Vi är ute och åker. Vi har accepterat att vi är irrationella och att hamnar vi tillsammans så kommer vi att börja bete oss som en grupp. Men vi har kommit fram till att det vi ska göra nu är att vi ska bara förhålla oss till en checklista. Det är den som bestämmer hur vi ska åka. Och här så ser ni, dels så har ni den här tidsdimensionen, avalanche conditions. Det är alltså hur ser tidpunkten ut nu? Är det fördelaktigt eller dåliga förhållanden tidsmässigt? Och den andra sidan, det är rumsliga dimensionerna, alltså hur ser terrängen ut? Och sen knackar man sig igenom de här olika frågorna. Och får man en poäng här, om det är dåliga förhållanden, till exempel det kanske är hög lavinfara, ja, då får man ett poäng. Finns det ett lavinproblem som kan krångla till för oss extra mycket, då får man ett poäng till och så vidare och så vidare och så vidare. Och på den andra sidan så kan man se då, är det brantare än 35 grader? Eller är det inte brantare än 35 grader? Där får man poäng. Och sen hur ser terrängen ut? Är det träd? Är det svackor, stup och så vidare? Hur ser formen ut på terrängen och så vidare? Så där gör man en liksom bedömning av den rumsliga dimensionen. Då. Sen lägger man ut det här då i en sån här matris då man lägger tidsdimensionen på den här y-axeln och den rumsliga dimensionen på x-axeln. Och säg nu att vi kanske fick här tre. Ja, det går inte, det syns inte där. Ja, ni kan ju själva kika. Vi fick nu tre på den rumsliga dimensionen och sen så hade vi ett på den tidsdimensionen, alltså avalanche conditions där. Och då ser vi hamnar i gult område då. Och då kanske jag och Janne har bestämt att nej, jag är inte form, säger jag. Det är jag sällan nu för tiden. Så jag åker bara grönt. Idag åker vi bara grönt. Och det har vi svurit, skurit upp handflaten och tagit och delat blod på det. Att vi åker bara grönt idag. Nej, då kan vi inte åka här. Då måste vi söka oss till en terräng som erbjuder grön åkning. Ja, då måste vi försöka komma då ner till ett då i den här rumsliga dimensionen för att kunna komma åt grön terräng när det är en etta i den här lavindimensionen då, tidsmässiga dimensionen. Det andra är att välja bra kompisar. Det är extremt viktigt när det handlar om off-piste-åkning i en riskmiljö. Och bra kompisar betyder kompisar som jag kan vara öppen med, som jag kan uttrycka rädsla med, som jag inte behöver hävda mig med, som jag inte behöver bryta arm med, alla sådana saker som ni kanske känner till. Har man möjlighet så är det väl fiffigt att blanda in kvinnor i det hela, men då ska kvinnorna få fatta besluten. Då ska man bestämma det innan, att vi kan visst åka tillsammans, men då bestämmer ni. Och om jag får för mig att börja bestämma som man, då ska vi avbryta alltihop. Det är så enkla regler. Så här. Annars så kan det vara farligt också att blanda män och kvinnor. För vad händer med män som blandas med kvinnor? Jo, men då vill vi visa oss extra potenta och att det finns fortfarande krut i gubben. Och jag ska nog liksom visa här. Och då får man det här
att det är en raggningsreflex liksom. Och det där kan man titta på i nästan alla djur förutom människan. Så det är bra kompisar, är manligt eller kvinnligt, det kan man fundera på. Men det viktiga är att man har pratat med varandra, man har rätt ut alla sådana saker, man känner varandra från början. Jag håller sådana här föreläsningar för de som ska åka och säsonga i Alperna ibland. Och vad ska jag säga till dem då? Ja, alltså, åk inte skidor med någon annan än den ni bor i samma rum med. För det är ju jättelätt att man hamnar i grupper som man inte tänkte från början. Och vem är du? Jo, men jag känner ju Bengt som känner Kurt och så vidare. Sen har man plötsligt skapat en helt ny grupp. Sen sista, jag ser en minut kvar. Det är utrustningen såklart. Och den här utrustningen kommer sist. Går ni in i en sportaffär så kommer ni att höra att det här är det första man ska göra. Ni måste ju skaffa den här utrustningen om ni tänker åka off-pist. Nej, så är det inte, utan det här är det sista så att säga. Det är liksom fallskärmen i flygplanet. Om flygplansmotorn stannar så ska ni kunna använda fallskärmen. Hjälm, lavinryggsäck. Transceiver, det är egentligen en radiosändare som gör att man kan hitta varandra under snön. Sond för att känna rent fysiskt om någon ligger. Och spade för att skotta upp någon. Av de här sakerna så är det här det som är enskilt viktigaste. En lavinryggsäck fungerar så här. Och vips så har han halverat dödligheten faktiskt. Så nu är dödligheten, om han dras med en lavin nu. Ni kommer ihåg min liknelse med rysk roulette i början. Då var det en på fyra som dog i en lavin. Nu så är det en på åtta som dör. Så dödligheten är halverad bara genom att han blåst upp den här ballongen. Och varför blir det så? Jo, är man en stor partikel i den här korniga massan som en lavin är, så kommer stora partiklar automatiskt att sorteras uppåt i käglan. Medan små partiklar hamnar längst ner. Och det här kan ni prova med müsli-skålen i morgonbitti. Så kan ni skaka på den så kan ni se att de här torkad banan och aprikosbitarna, de kommer upp sakta men säkert. Och precis så funkar de här lavinryggsäckarna. Och en halverad dödlighet, hade det här varit en medicin så hade det varit ett antal Nobelpris. Så, håller man på och åker off-pist, vilket jag ser att många av er gör, då finns det liksom inget att fundera på. Utan då måste man helt enkelt gå på sportbutiken och köpa en lavinryggsäck. För halverad dödlighet, det kan man inte runda om man försöker vara hyfsat rationell. Så... Tack så mycket. Tack själv, Stefan. Nu har vi dragit över tiden. Jag tror att det finns en del av er som behöver gå. Vi gör så här att vi är så sena så att jag tänker inte släppa någon lång frågestund. Men en fråga tar vi. Och det blir den enda frågan. I övrigt så finns Stefan kvar här ett tag. Så om det är någon som undrar över någonting så kan ni komma fram och ta det med honom efteråt. Finns det en fråga? Jag ställer i så fall frågan. Ja, gör det. Har du själv varit med om en lavinolycka? Ja, den får jag alltid från journalister. Och mitt svar är det finns ingen kock som inte har skurit sig på en kniv heller. Så. Och mer än så tänker jag inte kommentera det. Hörrni, då ska jag göra två saker. Jag ska först ge Stefan, eller tacka Stefan. Och sen ska jag nämna lite grann vad som händer imorgon och i nästa vecka. Inte någonting du kan ha användning av i en lavin. Nej. Men förhoppningsvis någonting du kan ha användning av. Okej, tack så mycket. Tusen tack, Stefan. Tack, tack.